idag tänkte jag filma en tävlingsvlogg för idag, eller nej, det, imorgon är det tävling. Jag börjar den här vloggen dagen innan för jag kommer inte hinna filma intro imorgon. Men imorgon är det då tävling och det ska bli jättekul för alla fyra får starta och officiellt till och med för Teddy startar höjd elit. Så där startar han officiellt och sen tävlar han även raksår utom tävlan. Och Elise tävlar raksår och höjd elit och Theo tävlar rak medelsvår och höjd ej elit och Ines tävlar rak mini. Jag har inte så jättestora förväntningar. Jag tror att Ines kommer vara ganska så här galen och vild och så som hon var när vi var och tränade med OLK som jag vloggade i en vlogg nyligen. Theo, jag tror att han kommer vara ganska duktig ändå. Han kan bli svår men vi får se. Jag vet inte om han kommer ta pinnen men jag tror ändå han kommer vara ganska duktig. Och i höjd så tror jag faktiskt att han kommer ta pinnen. Man behöver bara hoppa 60 cm och han klarar 60 cm så jag tror att han kommer klara det. Jag tror inte Elise kommer vara jättesäker men ja, vi får se. Det är lite svårt att veta om henne. Och Teddy tror jag kommer vara jätteduktig att hoppa på fint som han alltid brukar göra i svår utom tävlan. Den här videon är även sponsrad av Linnea Selar som har gjort den här selen och den är verkligen så snygg. Det är med någon så här, den här rosa dekoren och sen rosa glitter på ryggbandet. Så den kommer Ines ha imorgon på tävlingen och jag har även testat den en gång idag nu innan så att hon inte har en helt ny sele på tävlingen som hon aldrig har testat förut utan jag testar den idag också. Sömmarna är jätterakt sydda. Det är jättebra nitat. Hon skrev att hon tyckte att just den här selen blev dåligt nitat och snett men alltså de är ju jätteraka så tänk på då vad raka de borde bli när hon tycker att de är raka för att nitarna är jättebra. Här är det inte bränt, men hon skrev att hon brukar göra det rakt fast hon glömde bort att göra det på den här selen. Men alltså det hon ser att fast det inte är bränt så fransar det sig knappt alls. Det är ju positivt, men ja. Men hon brukar ju även bränna skrev hon, så det är ju bra. Och det här är jättebra så här spänt. Det åker inte runt om man inte själv flyttar runt det. Jag tycker verkligen det är en supersnygg sele. Så Ines kommer då testa den här imorgon på tävlingen och så säger jag mer vad jag tycker om den sen. Efter att hon har testat den och haft den på tävlingen också. Men vi syns sen imorgon när jag kommer fram till tävlingen. Eller kommer fram till 4H där tävlingen är. Nu är jag på tävlingen. Alla kaniner här. Här har vi lite fler kaniner. Här har vi ännu fler kaniner. Och här har vi ännu fler kaniner. Här har vi ett Ines syskon. 10 barn alltså. Här har vi ett till. Och sen har vi ett till här. Här är Uno. Alltså han är så liten. Theo. Jättegulligt. Hej Uno. Hej. Nu håller vi på att bygga upp banan och vi ska hämta kolonnen och några mer hinder som vi ska ha till framhoppningen. Nu har jag tagit fram Elise. Här har vi banan men det blåser jättemycket så alla hinder har typ ramlat omkull. Det är bara 3 starter i svår plus Teddy utom tävlan. Jag ska försöka få film på alla men vi får se om jag lyckas, om jag hittar någon som kan filma. Som sagt så blåser det väldigt mycket så jag tror inte det kommer att vara så bra för Elise. Hon gillar inte det och nu ser jag att selen är väldigt konstigt. För det ser ut som hon har världens typ. Hon startar först så jag ska snart hoppa fram. Hej hej, prenumerera på Malin för hon är bäst. Hon är verkligen bäst. Hej då. Nu har vi svår, nu har vi byggt om till detta på framhoppningen och även banan. Och ja, Theo blev medel i svår. Nej, va? Nej, svår. Jag menar, han blev svår i rak. Han fick sista pinnen i medel. Här har vi prisbordet, där är svår, medel, lätt, mini, höjd, ej elit och höjd elit. Och här är priserna. Nu ska vi filma Sven,
Han ska hoppa lätt. Han kommer aldrig komma ut. Kom Sven. Kom. Och här ska vi se, var är Doris? Här är Doris, hon ska också hoppa lätt. Jag vet inte vad det här är. Mamma klickar med mat, men jag vet inte, vi måste kolla. Jaha, det var sås till min sallad. Jag tänkte typ att det var, jag vet inte vad det var. Åh nej, alltså. Jag trodde ju inte att det var kladdigt. Ja, det gick inte så bra, men vi ska äta... Oj gud, tur att jag stängde locket. Vi ska äta lunch efter lätten, tror jag. Jag har min lunch här. Jag ska dricka. Jag har hallonvatten med. Nu har vi då lätt och jag ska vara domare. Vi har haft prisutdelning för alla klasser som vi har haft hittills. Och Theo fick ju sett. Han kommer äta i medien. Nu ska vi äta, så vi ska gå upp till KVH. Jag har sallad, sås som vi nu som äter. Så har jag en bulle och hallonvatten. Hej, hej! Nu tar vi över vloggen här. Men här är Malin. Här är Malvas mat. Här är Isabellas mat och här är Isabella och här är Malva. Och vi har just haft prisutdelning för att önska hem. Nu ska vi gå och äta och det är jättekul. Jag är hungrig. Mm, jag med. Mm. Och jag har varmt. Just hade jag kallt. Här är Isabella och det har jag sagt. Så hejdå! Här är min fina sallad och här sitter vi. Vi är med prickig korv och feta ost och saker. Tjena, här är Malva. Hallå. Och här är Malin och nu äter vi. Hejdå! Nu ska vi ha mini och det är de här som startar och det är alla Teos barn. Alla är med och det är ingen annan, så det är alla syskon mot varandra. Nu har jag Sela Ines och hon har på sig den här serien nu då. Som ni ser. Oj! Jag tror inte det kommer gå så bra, för jag tror hon kommer vara så som ni... Om ni har sett på träningen när vi var hit och träna. Hon kommer... Ja, var helt galen. Men vi får se, och hon är väldigt nära nu. Det var inte så bra filmat. Här är Pluto, han var jätteduktig. Nu har vi bara klart minin och plockat bort allt och nu har vi plockat fram höjden. Så nu ska vi först ha höjd A-elit och sen höjd elit. Och nu måste jag hämta Theo för att jag inte gjort det. Jag minns inte när han startade, men det kan vara typ fyra. Var är trea? Okej, men jag ska ta fram honom nu. Nu har vi hoppat klart alla klasser och ja, vi har då hoppat höjd och höjd är elit och höjd elit som ni har sett. Theo tog pinne och Teddy och Elise klarar både 65 men sen inte högre, så de var inte jättetaggade, men det var ändå jätteduktigt. Nu har vi gått upp med alla hinder, här har vi dem, så fint. Ja, nu ska vi gå ner och ha prisutdelning för mini, höjd är elit och höjd elit. Oj, hej Selma! Sen. Det är Fyrahovs katt. Och kolla så fint väder det har blivit. Det är helt blå himmel och... Ja, oj. Om ni hör något så är det får och getter som bär. De vill komma in. Nu har vi haft prisutdelning och sånt. Teddy fick den, Theo den och Ines den. Och det här tog ju Theo som pris. Så det ska de få, för jag glömde bort att ta med godis. Det är såhär blåbär, äppel och banan. Ines vill du ha? Kom! Oj, gud. Kom Ines! Kom då! Du måste ju... Jag ska öppna. Titta Ines. Nej men gud, du kollar ju inte. Nej, nu spillde jag. Nej men gud. Oj. Nej. Okej, jag har bara spillt ut mig. Vi gör sådär. Oj, titta. Nej, hon fattar ju inte att det är något gott. Här Theo, det var ju du som vann den så. Varsågod. Var det gott? Kan du slicka där? Gott, gott. Här Lisa, kolla.
Ja, vad gott. Här till dig, titta. Oj, gud, du fick på dig. Var det gott? Ja, såklart. Teddy älskar allt. Nam. Du har lite på huvudet, Teddy. Gina sa ju då testa den här selen och alltså den är verkligen superbra. Jag älskar den. Det är typ min nya favoritsele. Alltså den är ju så snygg också. Och den funkar jättebra. Den har liksom hållit ihop och det är bra nytat och allting är verkligen jättebra med den. Jag rekommenderar verkligen Linneas selar, så jag tycker absolut att ni ska gå och kolla in hennes hemsida och Instagram som finns länkad i beskrivningen. Och det är kul att Ines nu har två selar. Hon har ju bara haft en tidigare, men nu har hon två. Jag tänkte att jag ska berätta tävlingsresultaten lite snabbt. Ines i mini förvånade mig verkligen. Hon gick liksom framåt och var superduktig och hoppade 0 plus 0 och kom på första plats när hon fick den här rosetten. Theo i medelsvår var jätteduktig. Han hoppade 0 plus 0, hade så bra flyt. Kastreringen har verkligen hjälpt honom. Och han fick då han kom på första plats och han fick pinne och han är svår nu, så det är jättekul. I höjd hoppade han 65 cm, så där fick han alltså också pinne, så han var superduktig. Elise i raksår hoppade 5 plus 4, hon var inte jättetaggad, hon gillar inte blåst så mycket, men alltså ändå jättebra kämpat. Och i höjd elit hoppade hon 65 cm och kom på andra plats, andra av tre, så ja. Det är ändå bra för henne att hoppa 65 cm i höjd. Hennes rekord är liksom 70, så hon var inte så jättelångt ifrån det. Teddy i raksår utom tävlan var jätteduktig, han hoppade 0 plus 0, bara sprang på. Och i höjd elit klarade han 65 cm och där kom han på första plats. Men ja, han var inte jättetaggad i höjd, han brukar ju liksom, hans rekord är ju 75. Men ja, han var ju ändå jätteduktig liksom, han klarade 65. Jag ska inte säga att 65 var dåligt, men för Teddy så var det ju inte jättebra. Men jag är jättenöjd ändå, och han kom ju liksom på första plats. Så de var verkligen jätteduktiga idag, alltså det gick så mycket. Mer, eller så mycket bättre än vad jag hade förväntat mig. Men jag tänkte att jag ska avsluta den här vloggen nu. Hoppas att ni har tyckt om den. Tryck gärna på tummen upp i sådana fall så att jag vet det. Så syns vi i nästa video. Hej då!